Det var ju så, när ni fick reda på lite om slottet och det där så gick ni tillbaks, om jag inte helt fel, till Gyllene Goblin. Och då var det lite instigating från Kai bland annat som kastade message typ så det blev bråk. Det blev fight till och med, fast inte, ingen av er som var inblandad. Det blev fight mellan en ork och en human, en soldat. Och hela avsnittet utspelar sig typ i, vad heter det, på tavern. Men sen slutade det med att Ariel var ju svintaggad. Ja. Så ja, det så här trappades upp så att det slutade med att nu är det street fight på G. Ja. Och jag som spelade dig, Gorgoroth, ja, var ju liksom med Ja. och trappade upp. Eller vad ska jag Ja. säga, så. Hedvig och Baren slog halvt ihjäl två stycken. Ja, ni slogs ju fan. Ja, det var ju, vad var dum, ja. Det gjorde ni ju fan. Ja, herregud vad ni slog bra. Första ronden, dubbel knock direkt. Fling! Just det, ja. Och sen slutade det Slog med att det blev, ni skulle ta det utåt. Och sen, dem så. ja, började liksom alla liksom följa med. För de, ja, det var ju en riktig hype-kväll. Ja, det var härligt. Ja, det var det. Exakt. Och Alf var ju med på ett hörn. Försöker hålla sig borta från Ari, men kärlek är väl det starkaste som finns, tänker han. Ja, men rätta, det var faktiskt Romeo och Julia saga framför sig som jag exakt. inte riktigt känner, kan jag säga. Nej, men jag har sålt in den. Ah, det är that's cold! Ja. Du vet inte om det där. Nej, jag vet inte om det här. Men jag har ju märkt något närmare från hans sida som jag inte var så imponerad Är jag den första som roleplayer en incel, eller? Ja, just det. Du hotade han håller på. Ja. Ja, du har missförstått det, Petter. Det skulle vara incels som roleplayer. Du skulle vara så med Jag vill vara med i gänget. Men nu är ju inte det här äventyret över, men du är ju nästan, måste vara den första i vårt party där du har hotat en NPC och inte dödan. Ja, det är fan sant. Jag hotar det är inte slutet. Vi är en, precis. Jag Ja, det är dödar sant. en. Det är sant. Ja, du hotar ju Emils hjälpreda. Ja. Han höll för dörren. Ja. Ja, sant. Sant. Och vilket Ja. hot det var också. Ja. Ja, han är inte värt det, tyckte Nej. han. Nej, men precis. Så var det. Så välkommen tillbaka, Alex. Alla andra är här. Gött. Japp. Och som sagt, ni är på väg ut och det har hänt fort, men ni ser av någon konstig anledning, Alf, han går och käkar på lite kycklingklubbor som han har hittat. Han äter för fjärde gången ikväll. Ja. Och liksom, ni ser när ni kommer ut, det är ju mörkt, det är ju ja, sent, det är ju efter midnatt där ju, för ni skulle träffa henne. Så hon är väl typ ett, halv två-ish kanske. Så det är mörkt, men de har satt upp lite lykter och någon kärra. Sen har liksom alla gått ut och då kan ni se typ på övervåningen, det är rätt så stor tävern, att fönstret öppnas liksom och folk hänger ut liksom och för att se bra. Det var länge sedan det var en sån här streetfight, kan jag säga. Men medan ni går ju liksom ut, ja, typ samtidigt alltså. Så hör ni en av orkerna säger till den andra: hämta Gromas, det här vill han inte missa, säger han. Så är det två som går iväg. Och Och den jag andra. säger: Gromas, är inte det någon ni har pratat mycket om? Eller har till och med träffat honom kanske? Exakt. Du har nog säkert sett han. Ja. Det är vår ledare här i stan. Han befinner sig på slottet. Jag har hört att han inte är så att han inte är så omtyckt. Väldigt omtyckt bland oss. Ja, det är bara vad vi hörde när vi Ska inte reste. snacka skit. Nej, men det är inte jag som säger det. Det var någon som kände någon.
Han svarar inte, han tittar bara sen. Och vilka är det som ska slåss? Ska alla slåss? Gärna. Ja. Och vet, Alf, han går ju med, men sen jag skulle ha velat slagis, men jag har ju problem med ryggen, säger han. Titta lite mot Ariel. Jag har ju slitit, jag med hela mitt liv, fast jag inte varit så mycket ute på fält och sånt. Men jag har varit i skog mycket, så. Men jag kan ju ta hand om era grejer. Medan han mular kycklingklubbor. Så. Men ja, jag kan stå här på. Ja. Jag känner mig ju lite brusad, lite taggad, så att jag står typ och slår min ena knytnäve i min andra hand. Jag känner mig väldigt redo. Oh, snap! Och inser medan jag gör att det här blir nog första gången jag är i en fistfight i hela mitt liv. Och att svartorken ser ganska stora ut nu när jag tänker efter. Hedvig hällde i sig lite slattar på vägen ut, så hon är också i gott. Du gick så här för vi borde nog svepte så här alla möja. Liten häxblandning. Jag pockar på Hedvigs uppmärksamhet. Hedvig. Jag tänker att vi tjejer måste ändå hålla ihop där på det här viset. Girl power. Tjejer säger Alf, står bredvid. Tjejer. Tyst Alf. Det... Ja. Exakt. Ja. Girl power ropar, ja. Hedvig och kör även upp och kör så här strike a pose. Ja. Och jag försöker hoppa upp och ge din hand en high five. Jag vet inte om jag når riktigt. Men. Jo, du är atlet, du hoppar, jo du når. Ja. Alf bara. Lite. Han blir lite avtänd. Mamma! Ja. Nej, men kom ihåg, gör det här för drottningen och Hedvig, säger han. Lite pep talk innan. Jajamän. Ja, jag ska absolut göra det för Hedvig, och så daskar jag håren på skinkan. Och Alf kan inte riktigt stå still längre. Och sen inser jag att fan, hon är typ 10, men ja. Ja. Du har växt upp fort. Tänkte jag att det är medeltiden. Ja, precis. Nu är jag för fan pensionär. Exakt. De bästa 10 åren har gått. Ja. Nu går det bara ut för. Ja, nej, men precis. Och sen ser ni att de börjar ställa sig på led. Och sen är det en av... vad heter det? Soldaterna, lila draken, var det väl. Går liksom fram och säger: vi kan också ställa upp, säger han till orkerna då. Till orkerna? Ja, de är ju, ja, alla är inte, de är i allians för fan. Ja, så ja. Det är två som tar, ja, byter plats på dem. Så det är två humans och vad blir det, 4 svarta orker. Ah. Och en lite större svart ork. Kom igen, ta dem råmack, säger de. Och sen går jag fram, han är lite större och lite mer badass än de andra orkerna. Man skickar fram en champion. Exakt. Och jag har ju sagt att vi ska ju ha bild på alla slag. Och det ska vi ha också. Mm. Så nu ska vi se hur man streamade video, skärm. Ja, ah, just skärm. Ah, nice. Så ni kan se om ungefär typ... Hoppas jag att allt funkar. Pornhub. Ja. Holy shit, fel! Åh, fy fan! Same joke. Får inte skrämma sådär, Dennis. För fan! Åh, herregud. Åh, oh, shit. Here comes meat sweat. Sexy grannis. Ja. Det är väl inget fel med det? Nej, Alf ser betydligt mer suav ut än vad jag tänkte med. Vad sa du nu, Malle? Alf, fan vad stilare än vad jag trodde. Ja. Tog det bästa. Ja. Nej, men fan, Hedvig ända där nere. Jag måste ansluta. Nej, men det är det jag funderar på. Jag vet ju inte. Det här ser ni ju. Ser ni musen, Adjörn? Här är liksom
då, svart orker, Romak, två lila drakar. Här är liksom publik. Ja. Jag pekar på den stora som klär fram. Och säger. Du är min. Och så vill jag börja springa. Får jag göra? Eller är det någon startsignal typ? Ja, egentligen säger det. Men ja, vi kan. Men vi kan ju börja med att slå initiativ först. Okej, okay. Fan det var det jag ville förbi. Men vi kan köra i ordning då. Hector, eller ja, alla slår ju, men jag, Annika. Jag slog 11. 11. Gorgor, och det här är, ja, Alex, det är din första fight, men då slår du en D20, sen plussar du på ditt initiativ, eller minus, vad du nu har. Och initiativet står typ i mitten på första bladet, högt upp. Du är mutad, Alex. Är han ens här? 23. 23, holy! Wow. Det var ett bra första slag för en dvärg. Paul. Sorry, jag satt med mute. Du är långt bort, ja. Alex. Jag satt och pratade med mute. Så. Ja. Men du hörde i varje fall allt. Ja. Jag sitter här och lyssnar på er så. Ja. 17. Det bara väsnar runt om. Det är därför jag synger av micken så. Okay. Första gången jag svarade bra, på initiativ. Exakt. Ja. Och kul att du har så hela taggad också. Det är en bra kombo där. Kai. 20. Jävlar. Sen 12. Har vi 12. Barin, 12. Alltid sista. Ja, Hedvig har inte slagit. Eller det kanske var, men inte sagt. Ja, men ja, för jag för mig att jag hade någon. Och nu har ni ingen armor och sånt. Kom ihåg den. Ni har inga, inga, vad heter det? Ja, inga vapen och sånt. Det är inte tillåtet. Vad var det som gav plus på initiativ? Alltså, det var speed, va? Nej. Agility, nej. Va? Eller vad heter det? Dexterity. Dexterity. Ja, dex är ju plusset på insättet. Ja, dex, nej, men då är det 15 bara. Jag fick för mig att jag hade någon grej som gjorde att jag... Men jag, ja, 15. Då menar du, Mangan, att vi ska ta av armorn, ja. Såklart. Ja, exakt. Och sen ska jag slå för... Jag slår lite för svart orkerna, Romak och humans för sig. Så börja med... En bra D20, den här är bra. Här är bra, här är bra. 3. Kom igen. Romak, den stora snabben. 18, ja, där, exakt, där det står. Där är han. Ja, den. Ja. Den där står Romak, det kanske knappt syns. Och sen humans. Byter tärning. Nat 1. Och då har de 2. De är ju rädda. Och nu ska vi se. Gör det här i... descending blir det, va? Ja. Ja. Så. Och jag pekar ändå. Och säger, han är min. De stora även. Ja, just det. Ja, sorry. Vill ni stå? Vill ni flytta på er? Jag står ju bredvid Hedvig. Men, och Hedvig, du vill stå kvar där. Byta på mig, Ariel, då. Jag vill byta plats på mig och Gorgoroth. Nej, sorry. Typ, för vi stod ju och pratade med Alf lite grann. Ja, tänker jag, det blir ju... det är bra det. Sådär. Ja. Det blir bra. Det blir bra. Och då pekar du, Barin mot Romak, eller? Jajamän. Han är min! Ja, han liksom svarar, så han börjar ju också, han flyttar. Nej, där är Romak, för fan. Holy shit. Hur mycket damage gjorde man nu igen? Alltså, det var en D4 plus din strength. Okay. Inte mindre än 1. Du kan ju ha minus strength, men då får du 1. Som jag! Ja, men det har inte jag, så det är lugnt. Men, okay. Fast du tänk på att Ari kan smälta folk också. Ja, jo. Men det tänker jag kanske inte göra nu i första hand. Vi får se. Jävlar. Tur att man hade en sån ens. Känns att de är rätt ovanliga. Ja. En jävla pyramidtärning. Jo, det kanske det. Har du någon D8?
Nej, alltså jag har en sån alltså, men det känns som att jävla tur att jag hade en sån, känns som. Ja, det är väl inte många spel antal man använder D4. Nej. Det är väl mest, ja. Nej, men då är det liksom en doma att säga, ja men det här är Street Fight-regler. Det är liksom en rond, ena sidan ger upp. Eller, ja, knockas. Och liksom, alla säger, ja men jag... Så båda sidorna har liksom någon som coach, om man ska säga. Så nu är det bara fight. Är redo. Så. Gorgoroth, först ut. Och nu kan du ju gå. Du ser, varje ruta är 5 fot. Yes. Och var, du kan gå, det kan gå 25 fot. Så du kan gå, ja, 5 rutor. Ja, då vill jag. Då vill jag, vänta fan, vart är den nu? Så. Då vill jag gå 2 steg fram då. 15. Det är 10. 10. Eller, ja, perfekt, 10. Sen har du en action som du kan använda. Mm. Ja, du kan attackera, men melee, då måste du stå, ja. Ja, då måste du stå precis intill, ja. Men du kan liksom göra, det finns ju actions i boken, men du kan liksom dodge. Då ja, slår de mot dig så får de disadvantage. Men du ger ju upp din attack, så att säga. Okej. Okay. Kan jag skjuta med light crossbow i sånt fall? Nej, du har ni har inga vapen på er. Nej, det är ingenting av ingenting. Nej, ja. det här är fistfight. Ja, spring fram och slå han. Okej, okay, ja, då är du full fart framåt då, liksom. Och ingen armor har du. Ja, men då kan vi ju ta 25 fram då. Mm, det är perfekt. Hit, tror jag, 5-10. Ja, ja, det är 25, ja, precis. Ja, och då när du slår så ska du använda din D20 plus din plus strength. Ja, så då är det plus 2. Och den har jag slagit och då blir det 5 då. Ja, 5. Då missar du tyvärr. Jaså? Klarar inte att slå över hans armor class. Inte ens i smisk i röven liksom, nej. Vad stod det sånt, tar du? Hur mycket högt tror du? 5. Ja, 5. Ja, jag tyckte det var 25. Jaha, nej. Ja, det är ju en Terminator nu. Nej, precis. Så det var din runda. Man kan göra bonus actions, alltså typ ropa till någon eller ja. Ja, men då kallar jag in Barin då, som är precis bredvid mig då. Nu är han inte precis bredvid dig. Men... Ja, men han borde väl höra mig. Jag tänker kanske vinner båse liksom mot honom. Ja, för fan. Ja. Ja, de värm upp dem, Gorgoroth, åt mig. Säger jag. Okay. Mm. Det ska jag fixa, säger jag. Och missa slaget liksom. Det är uppvärmningsslaget. Ja, exakt. Ja, men exakt. Ja, då är näst ut på tur Kai. Mm-hmm. Hur sa du att det fungerar det här nu då? Det här är någon sorts form av organiserad fight. Jag kan inte bara... Eller? Du är det. Rinse and repeat. Alla bara är redo. Sen hör man någon bara börja tala i tungor. Bara, vad fan? Det blir en till ljuskälla någonstans. Det är precis som mitt på ljusa dagen. Vi var fortfarande inomhus, eller hur var det ni sa? Nej, nu är du ute i det fria. Vi är ute i det fria, ja, men då... Ja, ser du inte på... Då blir det fireball. Ja. Jag streamar ju, eller ja, du ser. Ja. Ja, men då kör vi väl en fireball då. Oh Jesus. Jag springer fram till den här råmack. Ja, jag är på skita på mig där. Ja, er kära DM. Man hörde många bara. Det är sjukt att jag hörde honom utanför Discord för det ser den här. Ja. Ja. Ja, vad sa du springer fram till råmack. Blir här bra? Ja, det blir bra. Ja. Jag kan inte komma runt andra sidan, va? Det hade inte varit. Han är min, Kai! Han är min! Fick jag. Nej, du kan ju inte springa. Ja, men nedanför, tänkte jag. Alltså, på andra sidan går det då. Här menar du? Jo, ja, det borde det komma. Ja,
Jag springer dit. Men Romak är ju där. Ja, är där Romak? Sorry, jag tror han är ju... Ja, men ta ovanför. Ja. Eller för sig, de... Ja, nu sa ju för sig de här att de var så sugna på att slå på Romak. Jag kan väl ta den där nere då, i grönt. Ja, 5-10. Ja, jag satt ju inte står i vill vägen där för. Du står där eller där? Ja, där. Där till höger, så att jag lämnar lite space. Japp. Yep. Bra. Skitbra. Då... Ja, det är inte så mycket här. Vi sa ju att det var att vi smäcker på dem då, så gör vi väl det. Rämmer inte hästarna där bara? Fast det jag gör här nu, för det är ju en... Hur organiserat och fint och formellt är det här liksom? Hur mycket bråk blir det om man spelar street fight? Lite dirty. Det här, det är ju... Street fight är ju lite dirty, alltså... Ni har väl kanske inte så erfarenhet av det, men... Ja, inte det som är... du, Mangan. Inte som du. Exakt, exakt. No holds barred är det, alltså... Ja, ah, okej okay då, men vi kan... Ja, inte... ni vet, ja, ni vet väl typ inte. Det är dom man inte ser. Ja, 19 till hit. Ja, du slår bara, ja, det är en träff. Ja. Oh. Lite blindsided där. Och du sa du, vad sa du nu? Det här en D4 plus din strength. En D4. Och sen om du är proficient, men det tror jag inte, ja, någon är typ. Jo. Alla är ju det. Det var det vi läste förra gången. Alla är proficient med unarmed strikes. Jaha. Okej. Okay. Jag kollade upp det förra gången. Alla klasser alltså? Ja. Tre. Okay. Jag kan kolla igen. Plus ett. Tre plus ett. Fyra. Precis. Tar 4 damage. Och en fint djurslag. Och så säger jag bara, det märks att du har blivit tränad av Gromars. Sen, tack. Då är det Romak. Och han börjar ju löpa, så... Du, Alex, får en attack of opportunity, kallas det. Det är när en fiende, eller ni, lämnar... Ja, när man lämnar fiendens sida så får ni en attack of opportunity. Men jag har gjort så att vissa fiender får inte det mot er. Bara för att göra det, för annars får alla det. Men ja, ni får ju det mot alla fiender. Så att du får slå igen, Alex. Du är mutad. Bambino, bappidi boppidi. Nu trodde han att han kunde gå och dra en runt. Ja. Han väntar på sin tur igen. Okej, okay, då fick han ingen attack of opportunity. Han var upptagen. Ja. Då Romak slår mot dig, Barin. Vad fan? En riktig haymaker, men han, det är så här riktig heavyweight som all kraft på slår. Han slår 8 och missar ju. Och han svänger mitt i luften han. Men han har faktiskt en extra attack, så han slår en till 5. Okej, okay. That's a dead dice. Så han liksom försöker åker, slå... Hitta en åker. Ja, vad heter det, vi Tobbe backar gård. Jag måste åka dit. Kommer om ungefär 40 minuter. Och sen liksom en höger krok, men du dodgar den med. Mm. Det här är inte bra. Bara en uppvärmd. Det är så då är hans tur över. Då är det du, Ariel. Bansai. Jag är ju på hugget, så att jag springer rakt fram, för då har jag 3 att slå på. Fy fauli. 3 som har att slå på dig. Ja, det stämmer. Men ja. Jag går ju på han människan eller orken? Svart orken. Japp. Tyfa. Och vad ska vi se? Nej. 8. Tyvärr. Mm. Kunde jag göra. Och, liksom, får inte in liksom mellangården. Nej, ja, så kan det vara. Får inte in mellangården. Jag kan inte garda med mellangården.
Ja, då är din tur över, eller hur? Ja. Då är det Hedvig. Och Hedvig ropar, vänta på mig Ariel. Och springer efter och ställer sig vid Ariels tida. Där eller här? Mitt rakt fram. Japp. Och veva på han som är rakt framför. Japp. Så, lite så här. Så här ska det se ut Ariel. Sen slår hon en trea. Det är så här, riktig bitch slap. Ups. Ja, vi provar igen. Så drar hon till en till. Kom igen då. Ah, bättre. Då ska vi se. 13 slog jag, men vad la man till då? Var det någon? Styrka. Styrkan. Bara... Och om du är proficient i unarmed så lägger du på det också. Som tydligen alla var. Jaha, ja men då är jag det... Jag kollar här nu igen, det är två olika sidor står det. Ja, jag läser inte boken. Är alla proficient i unarmed? Ja. Men från level 1, eller när blir man det? Alltså jag har bara läst lägg du alla är jag vet inte när. Då borde ju, om alla är det, då borde ju ingen. Ja, då hade jag träffat eller jag var proficiency bonus här plus 2. Ja, plus 4. Ja, då hade jag träffat. Nej, jag hade slagit 12 då. Ja, men då... Vem slog du emot? Han som är rakt emot mig. 12. Du, då träffar du han. Oh. Och då var det en D4, sa du? Mm, plus din strength. Eller minus. Inte ja, minus. Det är 2. Ja. Ta den, du! Och sorry, Dennis. Du var inne på... Ja, men då slog jag 20 då. På andra slaget. Yeah. Ja. Hoopsie daisy. Och sen kom... Ja, då kom den smällen. Och då var det en D4. Och det blir 5 då, plus min, nej, med min strength modifier. Ja. Bonk. Ja, liksom. Skaka bort. Check it off. Men. Då är det, då är du klar. Mm. Barin. Mm. Ja. Ja, men precis. Jag har ju precis duckat dem där. Så att jag tänker att jag kommer tillbaka liksom. Från precis en duck och på en full sväng på yep. Romak då. Ska vi se här. 19 to hit. Det är träff. Siktar han rakt i ett njurslag liksom på sidan där. Oh, det sex. Är 6 skada. Fan. 6 damage. Yes. Och njurslag höger hand kommer vänstern, vänsterslägga. Chop. Oj jävlar vad rullar. 24 to hit så det träff också då. Yeah. Oh. 6 damage till. Vänster handen går liksom upp emot, försöker veva upp mot hakan. Och du ser han grimaserar lite, men han är inte på något sätt skakad. Nej, jag är nöjd. Än. Jag bara, ja. Jag bara fräser åt honom och tycker att det här är askul. Ja, och då blir han också typ taggad. Orkar de bli triggade fighter. Hector. Ja, alltså jag springer väl mot han som är rakt framför och säger hutta lite med båda nävarna och säger här kommer jag med kärlek och fred. Och sen så, vad heter det, kör jag första slaget 17. Träff. Yes, och säger här kommer kärlek. Och sen så, vad heter det, slår med högerhanden. Och jag slår då, fan var det där? Det är svårt att se skiten. Ja, 4. 7 i damage. Jävlar. Hell, det är... Med fart från hela gården. Precis. Och sen så kör vi vänsterhanden. Och här kommer lite fred! En riktig Superman-punch. Fred. Och då tror jag 16. Träff. Yeah! Ta en så. 6. Jävlar. Ja. Det är kämpigt för honom. Ja. Jävlar. Och sen så, vad heter det? Och här kommer lite broderlighet också. Och sen så kör jag höger, sparkar med högerbenet. Och ja visst, du har ju 3 attacker. Det är så jävla vilt. Ja, 3 attacker. 19, and guess what? That's a fucking crit.
Mm. Ow! Det är en fucking pungspark. Ja, det är en pungspark. Ah, ser ingenting. Nice! 14. Gjorde 27 damage på unarmed strikes. Jag slog bra. Jag slog först en 4. Ja, jo, det. Jag hoppas att du slog bra. Sen slog en 4 två gånger. Jakob, du får lägga bort vapnen och köra unarmed hela tiden. Mm, precis, du är med damage. Ja, det är fan bra. Ja, han är ju liksom faller ner till backen. Han är inte helt utslagen, men ska vi se, har vi nog, vi hade ju nog han har ont i ryggen. Där ser han, jag gjorde helt så fel. Han är, ligger ner, men han är liksom inte knockad. Han är med i fighten, men var du klar? Ja, exakt. Jag är klar. På tal om ingenting, Dennis, jag kollar på Barbar, för jag ska spela det sen i en kampanj. Men då står det ju så här, vart var det? Brutal Critical, har du spelat med det? Ja, har jag kommit upp så jag har den. Det börjar på level 9. Mm-hmm. Men då har du inte kört med det på väldigt länge, för ni är level 12 nu. Ja. Men då får du slå en extra damage die utöver kritten. Men det räknas ju inte in, men nej. Så du dubblar ju talet så. Plus den tärningen. Så många gånger har jag inte krittat, så det är ingen fara. Nej. Jag kom på att tänka på det bara. Men ja, då är det alla svarta orker. Och vi börjar med han som ligger ner. Han reser sig upp. Och ska slå tillbaks med disadvantage, för han är fett groggy. Slå mot Hector. Och det blir 9, som jag antar är en miss. Det har typ 10 i grund. Vilken miss. Ja. Ja, ah, inte väldigt mycket är det. Jo, det är det. Utan armor. Nej, ingen armor. Ja, men vad fan, har inte jag typ 18 utan armor. Nej, vad fan har jag utan armor? Nej, du har typ 10 plus... jaha. Vad sa du? Du har ju plus dex, det grejer är det ju också. Mm. Jag har 20 i dex till exempel, så jag har 15. Ja, det är 10 plus din dex har man i AC, tror jag. Aha, okej, 13 har jag. Ja. Okay, men ja, exakt, det var en miss. Och sen den andra svarta också som står där under, han slår mot Hedvig, vanligt slag. 9. Alltså, vad fan är det här? Har jag träffat med något slag? Den här står vid Ariel. Han är ju taggad. Ska inte få stryk av en brud. En alvbrud? 19. Ja, det är träff. Oj. Han gör 4 damage. Han får in. Bäst. Ja. Och då hör man som bonus action och Alf skriker, shake it off, Ariel. Du är starkare. Snabbare. Jag bara, det är snyggt. Ja. Det tycker han också. Lilla draken. Han slår mot dig, Ariel. Åh, oh, nej. 7. Den här slår mot Gorgoroth. Yes. Alltså, vad i helvete. Nej. Måste börja metagame att tärningslag. Nej, det är en 5, så det är en miss. Då är det en ny runda. Då är det du, Alex. Japp. 6, kom igen. 6 är en miss, tyvärr. Nej, men vad i helvete. Tyvärr. Du slog jättebra initiativ. Ja. Ja. Precis. Ah, det här är din första fight. Det växer in i det. Det kommer snart. Kanske din sista fight också. Hur ja. Nej. Ja, du kan ju röra det om du vill. Men då får du...
han troligtvis, jag ska inte säga säkert, men troligtvis kan han få slå dig. Men du, ja. Ja, men precis. Nej, men då står jag kvar. Jag har ju Kai där, så att jag håller. Ja. Och då är det Kai. Ja, men vi håller på att banka på den som står där, tycker jag. Det blir alldeles utmärkt. Jag säger kolla där, borta, pekar åt ett håll och sen så smäller jag på dem. Ska vi se, där. Unarmed strike. 22. Jag skulle säga att du får advantage för att du flankar. Jaha, ja då... Skulle han kanske fått mot Ariel, men ja, skitsa. 22, fortfarande. Ja, ja, träff. Och den här har väl resit 3. På sig. 3 damage. Mm. Ja. Börjar nöta ni... Nej. I'm healed! Du gör så, du! Ja, I'm healed! ja. Så är det. Råmark. Jävlar. Nej, den tar jag inte. Sin första attack. Alltså. 5. Så det är en miss. Jämna ut. Nat 20. 16 i varje fall. Antar det är en träff. På var? Petter? Va? Kom igen! Ja, jag hörde inte. Mm. Det var på mig. Sorry. Jo, visst var det Råmack som slog. Jaha, förlåt. Det här, det... 16. Ja, det är en träff. Jag har bara 10 nu när jag tar en röstning. Sorry, jag hörde inte Råmack. 7 damage. Den kändan connectade fint. Mot kinden. Smack! Fan, skägget tar upp det där. Boff, lät det vara. Och han... han står kvar. Ariel! Ja, och Ariel inser att det var lite övermodigt att springa in mitt i smeten här där alla möjliga kan slå på mig. Så jag tänker att jag springer runt och angriper den som Hector slåss med i flanken. Runt åt det här hållet. Ja. Då får båda attack opportunity mot dig. Ja. Börja med lila drak eller soldaten. Ja, båda är soldat. Ja, human. 10. Och det är samma som min armor class. Ja, då är det en träff och han gör 4 damage. Vilken jävel. Ja. Båda backs. Yeah. Och svart orken. 14. Ja. Come on Chloe. 5. Fuck. Jag är ju jätteskadad. Nej. Ja, jag slår för kung och fosterland. Och då får du också advantage för att du är flanken. Han ser knappt dig. Han är upptagen med... Det var en jävla tur kan jag säga. 13. Det är en träff. Ja. Och sen ska vi ha 3 skada. 3 damage. Ja. Ja. Och få in i perfekt slag i tinningen. Så han däckar ju. Alltså han är ju... Han sover. Han är däckad, japp. Vilken jävla killstil. Kör det där. Alltså, kan man fortsätta slå dem så de dör eller något? Ja, alltså, du får göra vad fan du vill, Hector. T-bag okay. Måste du göra i alla fall. Good job. ja. Var det en svart ork eller var han för något, han som vi slåss mot? Mm. Ja. Röda är svart ork. Yes. Ja, så. Alla hänger med. Yes. Klart man hänger med. Ja. Då är din runda klar. Ja. Hedvig, you're up.
Ja, och då vill jag ju att ni visualiserar hur Hedvig hällde ju i sig massa olika slattar på vägen ut här. Hon sprang fram och var glad och sådär. Och i kombination med begynnande tonårsångest ser hon nu sin vän Ariel får en käftsmäll. Och Hedvig känner att hon får gråten i halsen och undrar varför alla måste hålla på och slåss och så dumma. Och går in i vad heter det, kanske snefylla skulle det kunna kallas, men för barbarer så blir det ju rage med frenzy. Ja, jag visste att det var misstag. flyger lämnar sitt mål rakt fram och slår på han som slog Ariel. Vad fan håller du på med? Vilken av dem? Ja, men var det inte svartorken som skadade henne? Båda skadade mig. Båda skadade henne. Ja, men då, ja, hon ställer sig rakt framför svartorken och velar på honom. Och då säger han, du är som när Anakin dödar mig som en dusar. What have I done? Ja, det är bara att slå. Ja, och det är ju relentless. Ja, du får advantage och allt möjligt. Ja, allt möjligt. Bara helt vild. Ja. Första slaget. 20, international. Ja, träff. Och då kommer det första smällen. Och det blev 7. Det skadat på. Tar sig för. Andra kommer direkt i direkt anslutning. Och det blev 23. Inte, ja. Jag tror. Alltså damage. Och jävlar, det blev 7 igen. Och då har hon ju en extra attack för att hon är i enraged. Yeah. Tror det där räcker. 17. Fast det är försiktigt. Det räcker. Ja, så. Yep. Och så, för då har hon dragit en höger och en vänster och så kommer liksom skallen. Och det blev en 7 där med. 3-4 på rad. Bara... Så jävla orimligt. Ja, mat första, fuck. Och sen skallen, han faller till backen. Han är inte knockad, han faller till backen. Yes. Av barragen, av damage. Oh, sen shit. Ger hon ifrån sig ett brutet skrik. Det är hela kort. Ja. Falls så här. Voice crack skrik. Och du vet, han som står bredvid bara. Du ska titta ge, bara snett på det. Ska ge fan i min kompis. Så. Fan. Ja. Så jävla bra. Då är det bara, men innan så gör Alf bonus action. Han går fram till barmaiden här och säger: "Det, de är med mig." Okay. Ja, det är det han gör. Han trycker några till kycklingklubbor. I'm healthy. Ja. Då är det Barin, exakt. Ja, men jag har ju precis fått en snyting. Så att jag ser att han står lite brett. Och jag tänker att försöker dra honom på pungen med knät. Au. Ska vi se. Vad fan har jag klickat med? Ja, 21 ändå. Alltså, you found the nutsack. Ja. jag gjorde helt fel förut. Nu ska jag göra massa strength. Jag har ju fan plus 5 i strength. Så det är orimligt att jag fick 6 damage bara förra gången. Plus 4 proficiency också. Nu ska vi se. 5, 8, 9, 10. Men alltså, ni gör ju typ, det är helt orimligt. Ni gör ju typ mer damage än vapnen. Nej. Ja, tänk om det hade varit ett sorgen där istället. Maxa damage. 12 damage. Jo, men ni har ju ni har jätte OP vapen, men alltså vanliga vapen menar jag. Är inte det så här typ en D10? Jo, det är det. Ja, det är klart det blir 12 damage i nattsäken. Ja, och han tar sig mellan benen givetvis och liksom stapplar bakåt lite. Ja, det är så att han lättar lite från backen. Ja, ställer sig på toa, gör han. Kan inte minst en hotshot-grej? You win! Ja! inte än, men det blir ju... Ja, men jag ser framför mig att han böjer sig lite framåt och jag försöker skalla då när han liksom kommer ner i huvudhöjd. Ja, det stämmer. Och han får också voice crack för övrigt.
Fast av helt olika anledningar. Ja, 26. Jag tror att min stora näsa har rätt lätt att träffa, eller min stora panna har rätt lätt att träffa hans näsa. Du har jävla järnäs. Badass och ställa med näsan först. Ja, det är 12 damage till. Jo, men du ser det. Han står. Det här är någon som har varit med. Han är ju... Ah, shit. Har du någon mer slag? Nej. Eller? Nej, det har jag inte. Nej. Han blev lite rocked, men han kommer att kunna återhämta sig. Men ja, för er andra. Nej. Dra fram ditt glödande kors. Eller ja, exakt. Ja, precis. Du vill inte röra på det, antar jag. Du står där. Nej, vi står ju där. Vi har ju jättetrevligt. Ja. Hector! Yes! Ja, du. Jag gör ett jämfota hopp på den här jävla... Den här stackaren som ligger avdäckad och landar med båda fötterna rakt i hans ansikte. Okej. Det ska bli järntrubbstans både på Ariel och Svartorken bredvid. Jag hejar som fan på det här. Kom igen! Tunda! Den här argaste jämfotahopp liksom. Ja, du får väl advantage eftersom han ligger platt på backen. Yes, advantage. Okej, okay. Improv från och med. Okej, okay, det här blev just to the death. Ja, det kan du få höja. Jag slog en, den gick inte bra. Men... 20! Oj. Jag slog en nat 20. Det är topp på huvudet. Ja, jag kittade på hans huvud. Först missar du en. Ja, jag, lite brevet, jag hade advantage, så jag, den här räknades inte. Ja, okej, okej. Jag trodde du studsade lite brevet först. Ska vi se oss? Det är så stilt att hoppa. Eller som hoppa hage. Samma som... Ni lägger fram alla på som lägger snoppar ni hage på dem. Ja, det blev lite mer grim dark än vad jag trodde det skulle vara. Se, 12 damage. Alltså, ja. Det är American History X. Yes. Ja, 42. Ja. Ja, du dödar han ju. Så det blir så det är järnsubstans på både Ariel och Svartorken bredvid nu då. Ah, jo. Okej. Ja, men då kommer det ju liksom, då kan vi nästan ta bort det här slaget. Du gör det. Jag har två slag kvar. Ska du få bara om du slår dem på hand också. Jag tänkte så här, slita av honom armarna och trycka ner dem i halsen på honom. Du ser, och så ska du ork maracas. Eller så här ventriloquist, eller heter det ventriloquist. Ja. Ja, slår. Nej, men jag slår mig på orken bredvid, tänker jag. Alltså han som är... Ja, okej, men då... Ja, ja, det kan du göra. Ja. Du, eftersom det sker så jävla honom. Fort. Ja. 11. Det är en träff. Jaha, nice. Damn. Ja, men inte så smidiga de här. Det är svårt att se. Ja, fyra. Japp. Yep. Och sen så säger jag... Och slår de en till. Åtta. Jag hörde inte det. Åtta. Åtta, ja. Ja, oh, nej, tyvärr. Yes. Det är miss. Ja, det var allt, helt enkelt. Ja, men nu är det liksom... Nu börjar folk bara liksom... Ja, spåra ur fullständigt och du vet, svarta orkerna och de lilla drakarna, de kommer, nu kan vi nog ta bort det här. Okay. Nu kör vi. För att nu är det inte längre fight. hur tar vi bort det? Nu slutar liksom, vi spela. Det inte kul. Nej, inte så med, men vi kan inte fortsätta som vanligt. Just nu strömkabeln och stängde av spelet. Ja. Nej, men liksom då börjar folk liksom bara, ja, tänk, vad fan är det som försiggår? Och svartorkerna kommer liksom springandes mot er. Och de andra som ni har slåss mot har ju typ inte, ja, alltså sett. Jag vet inte om ni heller har sett allt egentligen.
Men liksom som Alf, han börjar ju springa mot dig Hector och er andra. Ja, hur agerar ni? Hedvig slår till den där igen som hon höll på att slå. Hon är ju jättearg. Ja, och jag ropar samtidigt, för jag har ju hjärnsubstans över hela mig, så jag vet vad som har hänt. Jag ropar till de andra att jag tror att det är på riktigt nu. Hector säger, yep. Helt stolt. Nej, jag tror till och med att Hedvig grapplar, alltså hon flyger ju på han. Ja. Han, när han åkte ner på backen, hoppar på honom. Ja. Sätter sig på honom, börjar mata. Ja. Vad gör ni andra? Jag försöker skapa distans och rör mig mer bakåt mot Alf där. Ja, för Alf springer mot er. Nu är det nog dags att dra allihopa. Fort. Ge mig min sköld, säger jag till honom. Ja, han har typ släpat med er alla grejer hur det där går. Men han släpar dem efter sig. Det går. Det går. Han har adrenalinkick nu, så det går. Ja, men jag slänger på mig min ryggsäck och greppar min quarterstaff. Och sen säger jag, vi ska nog följa Alf. Liksom... Hedvig, släpp den jäveln. Ja, Hedvig är svår att kontakta just nu. Hedvig vevar. När det är en sån här hångråt gest mot så och nu så här kni, alltså hångråt gest liksom. Mot de andra orkerna. Liksom... Och liksom orkerna drar sig ju tillbaks för att hämta sina grejer. Och liksom vakterna så står där och skriker, jag arresterar dem fort. Skriker de till er. Eller ja, arresterar han. Till dig då, Hector. Ja, men jag kastar invisibility på Hector i alla fall. Åh, oh, tack. Ja, och sen spring för fan. Hector skuttar psykotiskt därifrån. Ja, och ingen ser det, för du är osynlig. Nej, men jag ser det. Det visste jag hur man känner sig själv inombords. Och de bara, ja men, ta fast de andra, han måste ha blivit osynlig ändå. Säger de. Ja. Och ja. Alf säger att, det står en kärra här borta, vi tar den, fort. Ja. Jag ropar efter Hedvig medan jag springer mot kärra. Hedvig, kom nu. Och det är liksom en annan svartkorg som redan hunnit fram till det, Hedvig. Och de håller ju fast dig, försöker. Men vad fan? Ja, men Hedvig gör ju en så här... Hector kommer nej. Också till undsättningen. Ser det, kan jag säga. Nej, men när folk, när de håller på att försöka, det kommer fler att börja dra in. Då åker de också på smällar. Ja, om jag är osynlig lever. Borde jag kunna slå dem på käften så de tappar dem. Fast då antar jag att du blir synlig igen. Eller hur funkar spelen, Möller? Jo, jag... Jag håller mig nära. Okej, nu är metagaming. Okay. Du förutsätter att du vet det. Ja. Jag förutsätter att jag vet. Ja. Okej. Men jag står väl fortfarande vid han Romack, eller vad heter han? Ja, men han är liksom... Ja, han försöker slå emot det, men han vet ju inte heller vad som händer. Han ser, sen ser han ju han som ligger där. Jag försöker liksom gör så att han tappar balansen lite grann, axlar lite grann och löper förbi och tacklar den orken som är på väg mot Ariel. Eller som har försöker greppa Ariel. Men kan jag ta mig fram till Hedvig? Ja, alltså nu kan ni agera. Det har ju bråttom om ni ska försöka fly. Men ja, absolut Kai, du kan röra dig mot Hedvig. Ser Hedvig och vet jag vart den här vagnen är. Ja, men det vet du. Du har liksom Alf, du har sett att Alf rört sig mot den vagnen som är bakom er. Ja, jag springer fram till Hedvig. Och sen så ska vi se. Så nu ska jag bara måste bara läsa spelen här. Ja, ah, Fireball, just ja. Nej. Tactical loop. Jag tar med mig, jag springer fram till Hedvig, tar grepp stabilt om midjan på Hedvig, jag vet inte om Hedvig vet att det är jag, och så kastar jag Dimension Door bakom mig, och så bara lutar jag mig bakåt genom Dimension Door till vagnen med Hedvig. Holy shit, det är en move. Ja, det var fan.
Jävlar, det var inte. Det låter som en jättehög spel. Men jag springer och försöker tackla då. Flyga in i den här jävla dörren också då. Jag vet knappt hur det fungerar, men det är som en portal typ, eller? Jag kan bara ta med mig en. Ja. Men vad händer om Hedvig håller fast i svarta orken? Kommer han kommer till någon tredje dimension. Ja. Precis. Nej. Han hamnar i Nangijala. Men det kan du absolut göra, Kai. Jävlar, mycket power move. Ja, du gör som en halv Nelson, eller vad heter det? Ja, exakt. Så jag ligger under Hedvig, tänker jag mig, vevandes på vagnen. Ja, liksom. För Hedvig liksom håller i fan, du, exakt, du, ja. Han vevar, eller hon vevar. Men då ligger du på vagnen. Mm. På vagnen ropar jag till alla och springer som fan. Och Alf, han är ju redan, han har ju lagt era grejer synligt för er, så ni kan ju liksom typ plocka upp dem. Ja. Så han är liksom vid vagnen nu och sitter vid hästarna. Vad gör du, Gorgoroth? Du har inte typ sagt någonting. Vad du gör? Sitter du ens? Är du ens här? Vad är han då? Nej. Eller? Johan skrattade alldeles nyss. Alex. Vad sa du? Va? Vad gör du för någonting? Jag försöker komma bakom Petter och sparka till honom då, så att vi kliver in i det där rum i portalen liksom. Men den, är den kvar? Nej, den försvinner när om ni försökte göra det, då försvann den, jag och Hedvig. Så du, då är du nära. Då är du nära, men så ser du plötsligt att dörren försvinner. Okej då, men då försöker jag komma nära Kai då. Så mycket som möjligt. Alltså springa tillbaks mot till kärran. Ja. Exakt. Ja. Och Kai, och ska jag bara flytta er. Ja, vi kanske skulle haft kvar kort, skitsamma. Kai, Hedvig är där. Ariel och Hector, vad gör ni? Jag kanske alltså, jag springer mot kärran, tänker jag. Och då drar jag grejer och så. Ja, just det. Du är ju fortfarande osynlig, ja. Så jag det flyger väl iväg en ryggsäck där som jag har plockat upp. Och ja. Skuttar upp på kärran. Och sen så jag, skrämmer jag Alf också. Och han är riktigt rädd. Han är riktigt rädd för dig för övrigt. Men ja. Och Barin, du rör dig också mot kärran. Eller? Jag sprang mot kärran. Jag har dragit på mig sköld och det är bara jag. Rustningen tar väl jättelång tid att ta på sig, va? Ja, det ska du nog inte göra nu. Nej, jag menar det. Det tar väl jättelång tid. Ja. Men vänta lite, jag ska bara ta på mig rustningen. Ja, men typ på Drakar till månen, det tog det så här typ 10-15 minuter. Men jag tror det är någonstans. Ja, det kanske är din demo. Skölden tar i alla fall en action att ta på sig. Ja, och det jag hänger på med min sköld och min hammer. Ja, och nu liksom han är ju van Alf, så han tar i tyglarna och sätter av kärran bortåt. Fort som satan, men det är ju folk efter er. Hedvig, vart ligger ättesorgen i förhållande till Hedvig? Ja, ni har den ju, säger att alla når, alltså, det ligger på kärran. Jag tänker mig att Hedvig hittar den och sen bara drar en vev ut, utanför kärran så här. Bara, ja, liksom ut mot dem som försöker komma efter. Dra ett sving. Ja, men du, ja, innan du ser, men det är ingen där, men du svingar i luften. Men nu borde nästan din rage ha försvunnit, för det är ju en runda, så säger 6 sekunder. Ja, men precis. Den är... Ja, så nu... Ja, men i full kareta bortåt. Och han säger liksom, ja, vi drar till gömstället, som han visar. Mm. Det här måste vi... Ja. Och... ja, det var väl det vi hann med. Klockan var mycket. Hördes Mullers anekdot. Det är fint. Ja. Men får vi ta, ja, vi har spelat en timme också. Men det var allt för denna.